Jag glömde vatten. Va? Jag glömde vatten. Hello. Dagens strupor är orangea, de lyser, vita, de är vita. Mina strumpor är fina. Nej, mina lyser. Mina syns inte. Mina lyser i ljuset också. Men gå släck. Och sen lyser det. Oj, det lyser det. Oj, kolla vad de lyser. Vänta. Gå och släck igen. Vänta, jag måste. Okej, släck. Kolla. Kolla. Jävlar vad de lyser. Jag ska lysa eller? Jag hade bara sett att de lös. Hur har han varit? Han har cyklat med klockan någon gång. Sen åt vi mat. Sen åt vi tårta. Sen åt vi mig. Åt mig mat. Ja, men sen plockade jag sen packade jag mina grejer. Sen åkte jag till mig. Julia menar jag. Sen Köpte vi tårta. eller? Sa du det? Ja. Jaha. Ja, sen... Min mamma har gjort tårta. Sen har vi sett vid min dator och... Hon har tittat i sin dator och jag har typ sovit. Jag gör jävligt bra övningar med benen. Ja, det har hon gjort. Jag lägger på mage och dyker upp och ner. Det blir jobbigt. Det tar mig jättelångt. Det visar ju med övningarna som politik. Men det är kul. Sen sätter på lite musik så då går vi dansa lite. Och då går det förslaget att vi skulle dansa. Ja, han är så... Kan inte vi båda runt? Han är betyg. Han är betyg. Okej. Nu inför dagens... vad heter det? Fråga. Okej. Dagens fråga. Jag frågar. Jag skulle fråga. Nej, men jag vill. Kommer du ihåg det då? Ja. Jag frågar. Vad är det som suger? Det skulle jag säga. Jag vill suga den. Ja, men fråga mig det där då. Vem är det som suger? Vad är det som suger? Vad är det som suger? Dammsugare. Ska jag säga nästa eller? Vad är det som suger i rymden? Vad då? Tycker jag det? Vad är det som absolut inte är kallt? Lavan. Lava. Det är så mycket. Ursäkta mig, jag ska vara kall. Som jag alltid brukar göra så kommer fågeln igen. Bajs eller fågeln igen. Typ 3, 5, 4, 3, 2, 0. Där vet. Så här ser det ut idag i Hannas hjärna just nu. Hon tänker mycket. Jag tänker på prickar. Nej, du tänker inte. Jag tänker på dina strumpor. Men de är mycket finare i verkligheten. Mina va? Nej, De är lika fina på bild men genom som... Du vill inte se Hanna tröttna på att du sitter på flaffigt.
Oj, oj, oj. Jag kan inte fira mig. Fira vad? Kolla, kolla. Ja, prata lite. Hej! Precis det jag gjorde. Märkte du? Nej. Merry Christmas to me. Det var lite kul. Men jag kom först. Jag kom vara sist. Åh, du missade. Nej! Jag skojar, du missade inte! Tunga sårer. Jävla mongo. Okej, nu drar vi. Hejdå. Du, jag har på att skriva på snopen.